Jag vet här att z är lika med minus 1 minus 3i. Och jag ska visa att det här då är lika med 0. Så det jag gör är att jag sätter in minus 1 minus 3i istället för z och får följande då. Så kallar jag det här för mitt vänsterled. Och så förhoppningsvis så visar jag att det här då blir lika med 0. Jag kan ta och dela upp det här till två stycken parenteser. Jag får följande. Jag får parentes minus 1 minus 3i i kvadrat. Vi kan skriva det åt andra hållet. Så där. Så tar vi och skriver minus 1 minus 3i i kvadrat sen. Och så sen tar vi plus 3 parentes och så räknar ut vad det här blir. Minus 1 i kvadrat är 1. Minus 1 gånger minus 3i multiplicerat med 2. Det är detsamma som plus 6i. Och sedan så får jag då plus 9i i kvadrat. Sedan så får jag minus 12 minus 36i adderat med 10. Sådär. Nu ska jag se. Ska ändra storleken på den där. Sådär. Skriver lika med. Och sedan så tar jag och tittar på den här parentesen här. Det här. Det här kan jag skriva ihop därför att 9i i kvadrat, det här i kvadrat är lika med minus 1. Så här står det 1 plus 6i minus 9. Och 1 minus 9, det är detsamma som minus 8. Och det här då är 6 stycken i. Och varför gjorde jag det här nu? Jo, om jag nu redan har räknat den här parentesen i kvadrat, då vet jag att resultatet här är densamma. Så jag tar och skriver här då minus 1 minus 3i. Sådär. Och så sen så skriver jag resultatet här då minus 8 plus 6i. Så. Och här multiplicerar jag in en 3. Så det blir plus 3 multiplicerat med 8. Som inte är plus utan det är minus. Sådär. Det är minus 24. Sedan har jag plus 18 i, sådär. Minus 12 plus 10, det är minus 2. Minus 36 i, sådär. Sedan tar jag den här parentesmultiplikationen. Minus 1 gånger minus 8, det är 8. Minus 1 gånger 6 i, det är minus 6 i. Minus 3 gånger minus 8, det blir plus. 3 gånger 8 är 24 i. Och så sen har jag minus plus. Det blir minus 18 i kvadrat. Sådär. Minus 24 minus 2, det är minus 26. Sen plus 18 minus 36, det är minus 18 i. Sådär. Lika med. Här nu har vi följande. Jag har 8. Och så sen har jag minus 26 här. 8 minus 26. Det är detsamma som 18. Så jag får minus 18 här. Och så sen minus 6i. Plus 24i. Det är detsamma som plus 18i. Sedan har jag minus 18 i, så de här, de tar ut varandra och nu har jag tagit hänsyn till den och den. I kvadrat är minus 1, så här är minus 18 multiplicerat med minus 1 som är plus 18. Så där är plus 18, så det här är lika med 0. Alltså vänsterledet är lika med högerledet, vilket skulle visas.